God morgon på er. Jag vaknade nyss, som ni kanske hör på min röst. Klockan är 9:15, tisdagen den... Vad är det för datum? 7, 8 september typ. Jag lägger in det någonstans här. Idag så ska ni få följa med mig, eller ni ska få följa med mig under 2 dagar den här veckan. För att kolla lite vad jag gör. Ja, hänga med mig helt enkelt. Jag vaknade nyss och ska strax be mig upp ur sängen och gå och duscha. Och sen så tänkte jag sminka mig. Planen idag är att jag ska gå ner till Västerås stad. Och så ska jag köpa ett pussel. Jag ska kolla på en stickad tröja. Jag tror inte jag ska köpa, men jag ska bara kolla. Och sen så ska jag gå till barnmorskan, för jag har en tid där klockan 13:30. Efter det så ska jag ta bussen hem igen, och så får ni följa med mig här hemma helt enkelt. Så det är planen för idag i alla fall. Men nu ska jag gå upp ur sängen och ta tag i den här dagen. Det första jag gör på morgonen är att jag tänder alla lampor. Vi har ju sån här och sån där, och så brukar jag öppna upp här. Och så ska vi se. Så brukar jag dra upp det där. Men ja, här är spjälsängen. Och jag har lagt en filt här i vägen. För att Mini gillar att ligga här i bibinästet. Och jag pallar inte hålla på och rolla det sen på katthår. Så att ja. Hon får ligga där. Då går vi upp. Hej Mini. God morgon. God morgon sötis. Hej gumman. Oh. Mitt hår ser inte klokt ut. Och det är för att jag behöver duscha som sagt. Så jag tänker att vi kan höras sen när jag har duschat. Sådär, nu har jag duschat och tänkte lägga min hudvårdsrutin faktiskt. Innan jag kör igång med den så vill jag bara tipsa om en sak. Jag var nämligen inne på Rituals härom veckan och köpte den här. Det står att det är en body mist. Spring Love heter den. Alltså den luktar så gott. Och det är så perfekt om man inte vill ha parfym, utan man vill bara liksom spraya och det ska vara sitta på kroppen en liten kortare stund. Den luktar i alla fall jättegott. Så att den tipsar jag om. Den är lite mer ungdomlig. Alltså den har lite mer... Typ lite Victoria's Secret vibes, och jag gillade det för att de parfymerna jag har annars är väldigt så här ganska vuxna. Så då kan det vara nice ibland att, ja, men, sätta på sig någon som är lite mer blommig och fruktig. Min hudvårdsrutin är inget speciellt. Jag sätter på lite saker som jag hoppas gör bra. Alltså jag har verkligen ingen koll vad de mesta sakerna gör, men jag antar att det blir bra. Då är frågan vad man ska ha på sig idag då. För det stod att det skulle vara, tror det var 19 grader och molnigt. Så det är ändå varmt, men det är samtidigt inte t-shirtväder liksom. Och så ska jag gå ner, men jag ska ta bussen hem. Så jag vill inte svettas på vägen ner för att frysa på vägen hem. Nu tänker jag att vi ska... Har någonting att äta till frukost. För jag är lite hungrig. Jag är inte tillräckligt hungrig så att jag kan äta något stort. Jag tänkte om jag skulle ta 2 sådana där. Ja, de här vloggarna är ju alltså till för att ni ska få hänga med mig. Alltså vad jag gör på dagen. Vanligtvis så pluggar jag. Ja, under sommaren nu så pluggade jag en sommarkurs, men annars så pluggar jag till förskollärare. Men eftersom att bebisen kommer i slutet av september och skolan börjar i slutet av augusti, så var det så här, det var inte värt för mig att plugga en månad för att sen behöva, vad heter det, ta studieuppehåll. Så att nu är jag ju bara hemma varje dag och väntar på att bebis ska komma, vilket är... Alltså väldigt tråkigt. Så jag försöker liksom hitta saker att göra. Som nu då så ska jag gå och köpa pussel. För förra veckan la jag ett pussel. Det var 1000 bitar på en vecka ungefär. Det är perfekt så här att bara spendera tiden med det. Besöket hos barnmorskan idag.
där vi ska bara kolla vikt, storlek på magen, hjärtljud, ja. Det är vanliga liksom, så det är inget speciellt besök. Det är därför inte Vincent följer med heller. Han var med förra gången, för då var det lite mer så här planering inför förlossningen. Nu tänkte jag käka upp min frukost och sen sminka mig. Så att vi kan ju höras då. Så där, nu ska jag börja sminka mig. Jag sitter och tittar på, vad heter det, YouTube. Och ja, det kommer inte hända så mycket. Så jag tänker att vi kan köra en snabbspolning när jag sminkar mig. Ja, och innan jag fortsätter med den här videon så tänkte jag bara säga att den är i samarbete med Twist Shake. Jag ska nämligen lite senare i videon visa upp lite produkter som jag har fått hem från dem som kommer vara superbra till när bebis kommer. Jag har en rabattkod till er, det är SAGATUNOM55 som syns någonstans här på skärmen. Jag kommer även länka Twist Shakes hemsida i beskrivningen och även länka alla produkter som jag visar upp så att ni lätt kommer åt dem. Så att gå in och shoppa så visar jag dem lite senare i videon. Nu glömde jag visa, men nu har jag börjat laga mat. Jag ska steka på falukorv och ägg och sen så åt vi potatis igår. Så att det ska jag värma på i mikrovågsugnen. Klockan är 11:15 bara, men maten är klar typ 11:30 kanske. Och jag ska gå en timme efter det, så jag tänker det blir nog ganska bra timing faktiskt. Och jag är väldigt hungrig, jag känner att frukosten kanske inte var så himla mättande, men det var gott i alla fall. Det är det viktiga. Så där, då var lunchen serverad. Gud vad gott. Nu ska jag gå och jag tror att jag kan ha det här. Alltså jag hoppas verkligen inte att jag fryser. Det känns inte som att... Det är en kofta och så linne. Men koftan är ganska tunn. Ja, det får gå. Jag tänker... Det är ändå, vad är det, 18 grader. Så det borde gå. Alltså jag vet inte om jag kan ha en mössa eller inte. För det, alltså vädret är inte jättefint. Men jag kanske... Och om den är för varm, då kan jag väl lägga den i fickan eller något. För den får inte plats i min väska. Ska jag chansa? Ja, jag skäm. Jag tar mössan. Och så får jag ta av mig den i värsta fall. Igen. Jag har precis kommit hem. Jag har inte filmat någonting. Alltså jag är så ledsen. Men för första pratade jag i telefon på vägen ner till stan. Vilket gjorde att jag inte kunde filma. För att jag tror den använde sig av ljudet eller vad man säger när man ska filma. Och sen fick jag jättemycket håll. Alltså jag hade så ont i min högra, vad heter det, min högra del av magen. Alltså varje steg var som att liksom någon högg mig med en kniv typ. Och det började redan 5 minuter in i promenaden. Och att gå ner till centrum för mig tar en halvtimme. Så att tänk er 25 minuter av att liksom aj. Ja, det var inte så kul. I alla fall. Jag kom till stan och tänkte då ja, men gå runt i lite butiker. Men eftersom jag hade så ont så pallade jag inte det. Och sen så gick jag till barnmorskan och det gick jättebra. Bebisens hjärtljud är fortfarande jättebra. Min mage har inte växt någonting. Men det var för att hon tror att han har sjunkit ner. Vad heter det? Så att när hon mäter då så blir det liksom ja, samma. Plus jag var på ett tillväxtultraljud förra veckan. Där de kollade så att bebisen växer som man ska. Så att... Hon sa det, hade jag inte varit på det så hade de skickat mig på ett till tillväxtultraljud. Men eftersom jag nyss var där så behöver jag inte
gå på det igen. Ja, efter det så tog jag bussen hem såklart. Alltså, jag kan säga så här, det här var nog sista promenaden jag tog på väldigt länge. Alltså, för det gick inte. Alltså, och tänk då att det kom redan 5 minuter in i promenaden. Det betyder att jag inte ens kan gå på typ en 10 minuters promenad utan att få ont. Så det är inte så kul. Men nu är jag hemma i alla fall. Jag var och hämtade ut ett paket och köpte lite glass på ICA. Köpte sån här Magnum. Ja, de är så goda. Nu är klockan 2 i alla fall. Och planen är att jag ska byta om till mjukiskläder. För att TMI, de här är väldigt svettiga. Alltså det är... Mm. Ja, om ni undrar så var jag tvungen att ta med mössan efter på riktigt typ 3 minuter. Det var lite för varmt. Jag vet inte hur jag tänkte där. Men jag ska byta om till mjukiskläder. Jag ska börja på ett pussel. Nu är klockan lite närmare 3:30 ungefär. Och jag har börjat pussla. Så här långt har jag kommit hittills. Jag har gjort nästan hela ramen. Och så nu ska jag äta filmjölk med cornflakes och cola. Just nu gör jag verkligen inget speciellt. Så det är därför jag inte filmar så mycket. För att ja, finns inget att filma tyvärr. God morgon på er. Idag är det några dagar efter. Det är torsdagen den... Vad är det? 9 september. Och klockan är 10:30. Jag tänkte att vi fortsätter vloggen idag. Jag glömde avsluta den igår. Nej, jag glömde avsluta den för några dagar sedan. Jag tänker att vi fortsätter vloggen idag. Och så ska ni få hänga med mig på en dag där jag bara förbereder inför att baby ska komma. Och jag tänkte bland annat visa upp de här twist shake-grejerna som jag har fått hem. Så den här videon är ju då i samarbete med Twist Shake. Glöm inte att med koden SAGATUNON55 som står någonstans här på skärmen så får ni 55% rabatt på hela sortimentet. Det är även fri frakt om ni handlar för över 500 kronor. Så att gå in och shoppa nu. Jag tänker att jag kan börja med att visa upp alla nappflaskor som jag har fått hem. Som är, alltså jag är helt kär i både liksom material, i färgen, i alltså hur de är byggda. Ja, jag ska visa upp så ska ni få se. Vi planerar ju på att amma våran bebis. Men om det inte skulle fungera så är det ju perfekt med nappflaskor. Om det skulle vara så att vi behöver använda oss av ersättning. Och även om amningen funkar så kommer de här vara jättebra sen till, ja men när han ska få välling eller bara liksom vill dricka vatten ur den sen när han är lite äldre. Det kommer vara jättebra. Så att de här nappflaskorna är inte bara för de som tar ersättning utan det är till alla. Det finns liksom funktioner så att de funkar till alla. Jag kan börja med att visa upp den här då. Och det som är så bra med de här nappflaskorna är att de är så enkla att greppa för barnet och även för liksom mig. Så det är hur bra som helst. Nu kommer Mini här och ska vara med. Men det som också är bra med den här flaskan, det är att den har en antikoliksnapp. Så att det motverkar spädbarnskolik, vilket är hur bra som helst. Så att det hoppas jag verkligen. Jag hoppas inte vårt barn får kolik. Men det är bra att ha, för då vet man att det här kommer funka om det skulle vara så att han får kolik. Nappflaskan har även ett så här mixernät så att det inte blir klumpar från ersättningen eller vällingen, vilket är jättebra. Och det som också är bra med de här är att man har en sån här behållare i nappflaskan så man kan förbereda måltiden hemma om man ska iväg. Så att man kan ha den liksom förberedd i flaskan och sen så bara blandar man ihop det. Det är hur bra som helst. Ja, så jag fick hem massa olika storlekar då. Då har vi först den här lite mindre som är, ja men till när han är lite mindre. Vit. Sen har vi den här jättesnygga gråa. Sen har vi den här blåa. Och så sist har vi en sån här med pipmugg. Vilket är hur bra som helst när han ska börja dricka vatten själv. Eller bara liksom dricka vätska. Så är det jättebra för då har han ju såna här handtag. Så att ja, då kan han liksom dricka sådär. Nej men som ni ser då så är det ju olika storlekar. Så då börjar man ju med den minsta då. Och sen så kör man mellan och så kör man stor. Ju mer liksom han blir gammal eller vad man säger. Sen tänkte jag visa upp en sån här pulverbehållare. Som ja, alltså det här kan vara den smartaste designen någonsin. Ni ska få se. När man trycker här. Då kan man öppna. Och så har man en sån här, vad heter det? Måttbehållare. Eller ja, något. Och sen så när man trycker igen. Då går det inte att öppna. Alltså det här på riktigt är, jag vet inte varför men jag tycker sånt här är så smart. Alltså det är riktigt smart. Den här designen är alltså väldigt hygienisk och har ju då ett lufttätt lock.
Så att det som ligger här inne då, ersättning, välling, av vad som helst, det kommer liksom inte bli dåligt. För att den har ett sånt här lufttätt lock, vilket är superbra. Ja, och i den här behållaren då så finns det en sån här skopa som man liksom sätter fast, vilket är hur bra som helst. Så det betyder att man alltid får rätt mängd med mat. Jag planerar ju som sagt på att amma, men om det inte skulle gå och jag behöver liksom ge ersättning, så är det ju jättebra att ha en sån här pulverbehållare. Och vi säger att det funkar att amma, då kommer vi använda den här till välling, eller man skulle typ kunna ha kaffe i, alltså medans man väntar på att han ska börja med välling. Alltså det finns så många smarta funktioner, det behöver inte bara vara till ersättning, utan det kan vara till allt. Med den här smarta designen så funkar det verkligen att hålla det hygieniskt, vilket jag älskar. För annars kan jag tycka det är lite äckligt det här med, ja, men att det kommer in luft och att det blir bakterier, men det kommer inte hända med den här i alla fall. Så det är hur bra som helst. Nu tänkte jag visa upp något som gjorde mig väldigt glad nu när det här höstmörket har kommit. Och det är alla de här designerna på de här squeezebagens som Twist Shake gör. Alltså man blir så glad av att titta på de här designen. Alltså det, eller mönstren, de är så fina. De här kommer vi inte börja använda förrän han är liksom redo att börja äta mat vid, ja, med ungefär 6 månader. Men de här är så bra för de är återförslutningsbara. Och man kan öppna de här nere och fylla på dem själv. Så den här går ju att köpa i butiker, tror jag, sådana här squeeze bags. Men det är ju så himla dåligt för miljön att köpa sådana. Hellre då kunna göra själv. Att man gör typ så här morotspuré eller vad som helst liksom. Så fyller man i dem i det här hålet som man har här. Så återförsluter man. Och sen så öppnar man upp här och så kan barnet, ja, suga in det som är. Det, alltså det är så smart, så att jag vet inte. Det är verkligen ett så smart alternativ till att skippa de här engångsprodukterna som, ja, men finns i butiken. Hellre då, ja, men köpa såna här och kunna göra liksom, och återanvända dem och diska ur dem och sen liksom göra någonting nytt i dem. Det tycker jag är en riktigt bra idé, och då minskar man verkligen på det här engångsmaterialet. Och samtidigt så får man de här snygga mönstren. Alltså, om jag måste säga min favorit, det måste nog vara den där. Alltså den är så fin. Eller typ den här. Alltså den, man blir så glad. Jag kan tänka mig att barnet också liksom kommer reagera på de här mönstren och liksom vara intresserad av squeezebagsen. För att det är så himla fina mönster och färger, och det blir att barnet blir intresserad. Så här har vi dem då. Jag tror det kommer bli superbra sen när han ska börja få testa på lite mat och sådär. Nästa sak jag tänker visa krävs att vi är inne i badrummet. Så jag tänker vi går in dit. Ja, och jag kan börja med att visa den här pottan som jag har fått hem. Nu kommer det inte bli aktuellt att han ska lära sig gå på pottan det första han gör. Utan det är ju om, ja, men, några år. Men alltså den här är så bra. Och det som jag gillar med den här, det är att man kan ta bort den här, vad säger man, delen som han gör sina behov i. Och liksom skölja ur, och man kan diska. Man, alltså det, det är så smidigt. Och sen så sätter man tillbaka den. Och så är den liksom där. Det är så smart. Den har ju då en ergonomisk design, vilket är bra för barnet. Och ja, men som sagt så är den väldigt lätt att göra rent. Och det roligaste som finns är ju inte att göra rent pottor. Så det är ju skönt att det är liksom lätt att göra rent. För man måste ju göra rent, tyvärr. Den sista grejen jag tänkte visa upp från Twist Shake är, måste jag säga, är min favorit. Det är ju då ett badkar. Och inte vilket badkar som helst, utan det är ett ihopfällbart badkar. Alltså det är så smart. Och det är så perfekt till de som bor litet. Att bara liksom kunna fälla ihop den och sen så ställer man undan den. Nej, alltså det är så smart design. Ni ska få se. Så då ska vi se. Har man ut dem där. Kanske försöker snabbspåning på det här. Så. Då har man liksom stativen ute. Och sen så, jag vet inte om ni ser. Så är det bara att trycka. Ja, ni ser. Alltså det är så smart. Är så smart. Och då har man liksom en, ett badkar. Det här badkaret rymmer 30 liter vatten, vilket är väldigt mycket. Och har en sån här halkfri matta mitt på, vilket är jättebra. Så att bebisen inte kommer någon vart. Och den här är ju så smart då, om man ska liksom i väg eller någonting, och att man bara kan fälla ihop den. Det är ju verkligen hur bra som helst. Till det här badkaret fick jag hem en sån här kudde, vilket är hur bra som helst. Den är mjuk i materialet, den är ergonomisk, den sitter perfekt.
och bara liksom gör det mer bekvämt för bebisen. Så jag ska sätta fast den här så ska ni få se hur det ser ut. Så här ser det då ut. Då är den liksom fastspänd i liksom badkaret. Och så lägger man bebisen här, det är hur bra som helst. Och så har man halkmattan där och ja. Och sen så när bebisen är lite äldre, då kan man ju ta bort den här mattan och fortsätta använda badkaret. Eftersom den rymmer 30 liter så kan man ju ha den tills han är, ja men i alla fall 3-4 år skulle jag säga. Och det som är bra med den här kudden då är att den är lätt att torka. Så den kommer inte liksom ligga och vara blöt länge och samla på sig bakterier. Utan den kommer torka hur lätt som helst. Vilket är jättebra. Och slipper man tänka på det när man har badat bebisen. Och till det här badkaret då så fick jag en sån här pall. Med en halkfri yta. Och halkfri yta här på botten. Så att när man sitter och ska liksom... Jag ska sätta mig på den. När man sitter och ska liksom bada bebisen, då liksom kommer man ingen vart. Och eftersom man är i badrummet när man badar bebisen så är det ju viktigt att man håller sig säker. Och den här gör verkligen det, med tanke på att ja, men man åker ingenstans och man sitter där man sitter liksom. Och till det här så fick jag en sån här vattenkanna som är jättebra när man ska bada bebisen. Så kan man liksom hälla på utan att det blir för mycket vatten. Och det som är så bra med den här är att den är lätt att rengöra, den är diskmaskinsäker och hur bra som helst när man ska bada bebisen. Jag ska demonstrera. Så då fyller man alltså den här vattenkannan med vatten och sen så häller man den på. Hur smart som helst. Det är verkligen jättebra, för då blir det inte för mycket vatten på bebisen och samtidigt inte för lite vatten på bebisen. Så det är alldeles lagom när man häller. Nästan som en så här, när man ska vattna blommor typ. Så att, ja, den funkar ju att använda det till det också, om ni känner för det. Och det som även är bra med det här badkaret är att den har en sån här. Så nu ser ni att det är lite vatten här. Då öppnar man upp. Och så åker vattnet ner. Då behöver man inte hålla på och liksom tömma badkaret och hålla på. Om man har begränsat utrymme så är det här perfekt. Men så där, det var alltså mina Twist Shake-favoriter som jag tänkte visa upp för er. Jag hoppas verkligen att ni hittar någonting på deras hemsida. Glöm inte att använda min kod SAGATUNON55 så får ni 55% rabatt på hela sortimentet. Och ni får även fri frakt om ni handlar för över 500 kronor. Och det är ganska lätt att komma över 500 kronor för att det finns så himla mycket bra där. Men jag hoppas verkligen att ni hittar någonting på deras hemsida, för jag är helt kär i alla produkter och jag rekommenderar verkligen allting och tror att det kommer bli så bra till när bebis kommer. Alltså det kommer underlätta så mycket att ha liksom ett hopfältbart badkar, med tanke på att vi har väldigt lite plats i vårt badrum. Det kommer vara så bra med såna här squeeze bags till när han blir lite äldre, slipper jag tänka på det. Det kommer vara så bra med sån här. Om man inte ska använda ersättning, ja, då får jag väl använda det till kaffe liksom, tills han ska börja med välling. Alltså det går att hitta så himla mycket bra där på deras hemsida. Så att, ja, men jag rekommenderar verkligen att gå in där och kika. Ja, nu sitter jag och käkar lite sådana här satsumas och tittar på Bachelor. Och jag tänkte bara gå igenom planerna för idag. För att tanken är ju att ni ska ju få följa med vad jag gör nu. Medan jag väntar på att bebis ska ploppa ut liksom. Så planen idag är att jag ska baka scones och troligtvis eller förhoppningsvis så blir det tillräckligt många så att jag kan frysa in dem. Så att vi kan värma upp dem när bebis har kommit. Jag ska också försöka rensa och göra rent alla våra växter och även så här duscha av dem. Och till sist så ska jag, vi ska ju flytta från den här lägenheten. Så det sista jag ska göra är att fixa i lilla badrummet, för vi har satt upp en tavla där. Så jag ska ta bort tavlan och så ska jag spackla igen hålet och sen så ska jag slipa. Så att jag tänker att det ska ni få följa med på idag helt enkelt. Nu tänkte jag sminka mig lite, för att det var ett tag sedan och ibland så gillar jag att sminka mig bara för att det är kul. Så att vi kör en liten snabbspolning på det, tänker jag. Så där, nu är jag färdig sminkad. Och jag tänkte helt enkelt käka lunch nu. Klockan är 12 och efter lunchen så tänkte jag fixa med skånsen. Ja, nu har jag suttit och studsat lite på den här pilatesbollen. Som tydligen ska vara hjälpa med att starta förlossningen. Eller det finns ingen vetenskaplig bevis. Men jag hoppas att vi kanske sätter igång någonting. Jag vet inte. Men nu ska jag kliva upp från den. Och vi ska bege oss mot köket. Där jag ska då göra scones. Och jag tror inte jag har gjort scones på
det måste varit ett år sedan. Så att för det första behöver jag använda oss av ett recept. Och för det andra så har jag ingen aning om vad jag gör. Men jag tänker att ni får helt enkelt bara följa med när jag gör scones. Jag tänker att vi lägger in lite musik och sådär. För jag har nog inte så mycket att prata om. Jag måste fokusera på att det ska bli bra scones. För jag är väldigt sugen på riktigt bra scones. Jag tänker att vi använder oss av Icas recept på scones. Däremot har jag tittat på ett annat recept innan där det stod att man skulle ha filmjölk. Och här står att man ska ha mjölk. Så jag vet inte riktigt. Jag tänker vi följer det här receptet utan filmjölk och så får vi hoppas att det blir bra. Annars får jag göra om det här någon annan gång och testa med filmjölk. Så då ska jag sätta igång ugnen på, vad var det, 250 grader. Oj shit, det är ju högsta typ. 250 grader. Redo, och sen så ska jag hålla på och blanda. Så där, nu har jag blandat ihop vetemjöl, bakpulver och salt i en bunke. Däremot såg jag nu att det står att man ska ha rumstempererat smör. Och jag tog precis ut den här från kylen. Så jag tänker att jag låter den här stå och vänta ett tag. Så återkommer jag alldeles strax när den har blivit lite varmare. Nu har det gått typ 10 minuter. Och jag tänker att jag kan börja förbereda lite annat medans. Ska vi bland annat ha en plåt. Och det står ungefär 8 bullar. Alltså 8 scones. Jag tror att en plåt borde räcka till det. Jag tror det. Okej hörni, det här var ju inte alls så som jag tänkte mig. Det blev 5 stycken såna här. Och då har jag ändå använt typ av sån här deg. Och nej, alltså det här var jättesvårt att göra. Jag gjorde frallor för några dagar sedan och det var mycket lättare. Jag vet inte om det är så att det är svårare med scones eller något. Men det här var riktigt svårt. Så vi får se hur de blir. De kanske blir jätteäckliga. Jag hoppas inte det, för jag är fortfarande sugen på goda scones. Men jag tror inte att jag kan göra så många så jag kan frysa in. Eftersom det bara blev 5 stycken. Och de är ganska små. Nu gick timern, så nu ska vi kolla hur de ser ut då. Ja. Ser väl bra ut. Skånsen blev helt okej. Okay. Alltså det var inte supergott. Men det var heller inte, alltså det var inte äckligt liksom. Men jag kommer inte göra om dem. Då föredrar jag att göra typ vanliga frallor eller någonting. Där man kan typa på gurka och sådär. Det kan man säkert på skåns också. Men jag tycker inte att det är så gott. Så att ja. Då var det gjort. Då har jag testat det. Jag tror tyvärr inte att jag kommer göra någonting mer idag. Jag pratade innan om att jag skulle fixa i badrummet. Och att jag skulle fixa med alla växter och sådär. Men min ork är helt slut. Klockan är 4 nu. Och jag ska typ gå och lägga mig i sängen. Och vila upp mig. För att jag blir verkligen jättetrött av att bara vara uppe. Så ja, jag hoppas verkligen att ni tyckte om att följa mig. Och se vad jag gör. Medan jag väntar på att bebis ska ploppa ut som sagt. Glöm inte att gå in på Twist Shakes hemsida. Och använda min rabattkod. Sagatunon55. För 55% rabatt. Och glöm inte att det är fri frakt över 500 kronor. Och sen så får ni jättegärna följa mig och Vincent på Instagram som syns någonstans här på skärmen. Och prenumerera på vår YouTube-kanal. Och gilla videon om ni gillade den. Ni får ha det så bra. Hej då!